God dag på er, kära följare, kära tittare. Som ni vet så har jag, la jag ut om att jag vill ha tittarmail från er och såna grejer. Och roligt nog så har jag fått tittarmail och lite såna saker som jag ska läsa upp. Och vad är det frågor så ska jag svara på dem också. Och ska vi se. Ska vi läsa upp här. Gå in här. Tre stycken. Rickard Karlsson skriver så här. Hej på dig Finne, allt väl. Det är bara bra med mig. Till det seriösa, vill du testa på köpa hem utländsk godis och testa i din kanal, typ godis från USA, Finland med mera, för sedan sätta betyg 1-10. Tack för att du tog dig tid att läsa mejlet, tack. Och tack själv, Rickard Karlsson. Och det var absolut en bra idé. Det ska jag absolut kunna fixa. Absolut, självklart. Och Ida Hurtig Nilsson skriver att hej, jag vill att du spelar in något roligt som man kan skratta åt. Det skulle nog kunna fixas med. Absolut. Inga problem. Självklart. Sen har vi från David som frågar, och då är det ju inte en tittarmail utan då är det en Q&A då, liknande. Kan du göra en byggvideo? Byggvideo. Jag förstod inte riktigt med det där, göra byggvideo, men byggvideo. Ja. Men det var liksom de mejlen som jag fick in nu. Och jag tackar för era mejl. Och förhoppningsvis så börjar flera mejl att rulla in. Och då ska jag förklara så här. Tittarmail då. Då skriver ni på ämne, som ämne i mejlet, tittarmail. Och så skriver ni som meddelande typ vad som helst förutom frågor då. Kanske att ja, mitt liv har varit så här upp och ner och vänster. Och säg till exempel, rådfråga mig inte för vad jag skulle ha gjort i era fall eller typ liknande. Det kan vara precis vad som helst, problem, whatever. Och då kan jag också notera att det jag skulle göra och inte göra, det säger att det är varken rätt eller fel, men ja. Och skriver ni som ämne Q&A, ett Q, stort Q och symbolen och A, Q&A, då skriver ni frågor på mejlen, till exempel ett, en fråga och sen vidare och så vidare. Och fortsätt att skicka. Så fort du har sett den här videon så kan du absolut gå till din mail direkt och skriv någonting och skicka in. Och jag kommer att länka i beskrivningen mailen som ni ska skicka tittarmailen och Q&A-mailen till. Så i dagens video bad
Rickard Karlsson med och Ida Nilsson Hurtig och David från Västerljung var med på denna video. Eftersom de inte skrev att de var anonyma så ser deras namn. Och det tackar vi ödmjukast för. Men den här videon blir nog ganska kort kan jag tänka mig. Men jag tänkte, jag fick mail nu så då tänkte att ta in. Oavsett hur lång videon är så. Men bomba mig med mail. Stoppa inte där utan pressa på med mail bara. Skicka på bara. Det är långt som lagom långt. Det är bara kul. Sen om det är frågor eller om det är, ja, berättar, om man berättar om sin bakgrund eller vad som helst. Och som jag alltid, som jag sa förut, vill man anonym så skriv det gärna i mejlet då. För jag kollar igenom mejlet innan jag läser upp så att jag vet om det står att jag vill vara anonym. Så att vill du vara anonym, skriv det då i mejlet. Annars står det ingenting om att man vill vara anonym, då ska jag säga namnet. Men det var allt som jag skulle säga. Så fortsätt skicka in mailen. Fortsätt med det. Just do it. Så blir jag glad. Och absolut Rickard, jag skulle kunna prova göra det som du tipsade om. Absolut, det ska jag suga på den karamellen. Ni andra tittare och prenumeranter, tryck på gilla-knappen. Ja, det gäller allihopa, men tryck på gilla-knappen. Kommentera om ni tyckte om den här videon. Och förglöm inte 17 gubbar och kvinnor, tjejer, dela min kanal. Och sicka en massa mail. Det är bara att skicka. Tveka absolut inte. Skicka tittarfrågor och tittarmail och frågor. Kör så ryck bara. Ni får ha en fortsatt trevlig tisdag. Så ses vi kanske snart igen. Adios amigo.